Vi ska höra vad han har att säga också. Han är så jävla fokuserad. Liksom. Kolla blicken här nu. Akta nu drönaren där bara. Vad är det? Akta drönaren där. Jaja. Du är fokuserad, du vill nästan inte snacka. Snacka, kan vi göra någon annan då? Oh my god! Den tvärdog, den är precis bakom flagg. 99, du får köra nu, jag är fan helt sämst. 99. Jag behöver också en Red Bull. Jag ska slå mig själv i huvudet. Går där och mumlar vägen bort. Men vad fan är det? Jag dör. Ni två kan göra om challenge. Den som träffar Grim först. Fan vad skönt, det var att du satt den direkt efter du sa. Oh! Oh jävlar! Vad den stannar fint.